Jag skiter fullständigt i dig och din tjocka kompis här som skriver ballader. Tydligen har du smittat från gårdsstället. Ja, jaha, okej. Okay. Skulle vi inte prata om det? Franska kyssar i karusellen. Leif G.V. Persson och Lasse Aro. Hasse tror jag heter. Okay. Mauro och Pluras kök. Premiär den 4 mars klockan 22.00 på TV8.